Där, ett rep där. Ja, du klättrar upp på repet, på själva repet. Det är en typ av artificiell klättring. Alltså utan vägg, om man säger det. Så klättrar du upp med utrustning. Man kan säga att det är en typ av aid. Alltså aid-klättring kallas det föran. Den här tekniken använder man ju ganska mycket också när man klättrar långa väggar, till exempel stora väggar. Mm. Och det är en person som inte har den fysiska kapaciteten att klättra en led, till exempel, så kan den första personen leda upp och sen så kan den andra personen klättra repklättring istället. Bra mycket enklare. Yes! Då ställer du upp och så avlastar i benslingan. Då kan du ta bort den här slingan du har runt nacken. Ta den över huvudet. Nacken? Och fäst den i trädet. Bara lägg den åt sidan. Och så att du kan trampa ifrån sen också i benslingan så att du kan avlasta den här klockan som du har. Har du satt upp på watch? Jag tror jag sett e-cacher så de har mig. Släpper jag av den bara? Ja, trampa ifrån benet där och så får du slacka på den. Känner du att de aktiverar dem? Den kan inte vara i spänn. Bumerang liksom. Eller slangbälla. Där ja, bra. Nej, jag tror att jag kör igen på ett som ska slippa liksom fast i det, klättra i alla fall. På trädet. Så kan den här metallgrejen, den kan du bara ta bort. Har du sett på Extreme Caching när de har liksom stora kanoner de skjuter upp med? Ja, men jag tror de har något sånt alltså. Ja, du får bort den och lägg den åt sidan. Någon sån här jättestor gummigrej liksom. Men jag firar ner det nu. Försök att få med dig benslingan också, så tar du foten där och så bara låter den halka efter på repet. Fyra ner lite långsamt. Läckert fyr. Finns det rätt många forus? Klippen som du har gjort. Fast utan. Mycket hjälp med det. Ja, men då har du inte vetat att det fyra. Kanske man har svårare. Det hållet blir lite speciellt när man inte väntar någon. Ja, det är ju det.